Hej och välkomna till min lilla kantinskola. Idag tänkte jag att vi skulle titta på kantiner modell 1-1. De är 530 mm gånger 325, alltså 53 cm gånger 32,5 cm. Det är ett lock. Och då är det ju så att ett lock passar på alla 1-1-er. 1-1-erna finns sedan i ett antal olika djup. Vi har den tunnaste som är 20 mm. Det är alltså nästan som en plåt. Vi har 4 cm, 40 mm. De här kantinerna är gjorda i ett stål som heter 1810, som är det finaste rostfria. Det är alltså gediget stål i de här. Den här varianten, 6,5 cm. Den vanligaste, som vi säljer mest av, 10 cm. Sen kommer vi till de djupare. 15 cm, 150 mm. Och den största bamsingen som är hela 20 cm djup. Det var 1-1. Tack för mig.